Tahdotko sinä, Pekka Kullervo, ottaa Minna Kristiinan aviovaimoksesi? Tahdon. Tahdon. Aamen. De fick varann och de fick biljetterna till skidspelen. Välkomna till dagens tävlingar som innehåller 15 km fri stil för män. Till att börja med så småningom också backhoppning i stora backen. Tävlingen börjar klockan 15 svensk tid. 15 km fri stil alltså, där Sverige ställer upp med Jan Ottosson, Lars Håland, Torgny Mogren och Gunde Svan. Ett på papperet mycket, mycket starkt lag. Ett på papperet starkare lag än de flesta av konkurrentländerna, Eva-Lena. Ja, startlistan idag innehåller mycket konstiga namn, om man får uttrycka det så. Det är många som står över dagens tävling för att satsa på 15 klassiskt i övermorgon istället. Bland annat Smenov, Ulvang, Mikkelsplats, Bellman. Och in har kommit några nya namn som vi inte vet så mycket om. Så det ska bli intressant att se vad de kan göra. Ja, det är alltså så att det här är en ny distans på VM-programmet. 15 km har man ju kört förr, men det har varit i klassisk stil. Utom då möjligen året 1985 när den fria tekniken började slå igenom. Då en del åkte utan fästvalla, andra med fästvalla, en del sparkade med ett ben, andra med två ben. Men annars har det varit klassisk stil på 15 kilometer. Men i år har man lagt till också ett 15 kilometers lopp i fri stil. Och det är alldeles uppenbart att de flesta länder, eller många av toppåkarna i varje fall, står över just den här distansen. Finland byter ut hela sitt lag. Det gör också Italien. Norge byter ut tre man och det gör också Sovjet. Och som sagt, Ulvang, Mikkelsplats, Kirvisniemi, Smirnov, Devjatjär och Fobellman hör till dem som inte åker idag. Mellantider ska ni få vid 1,6 km och vid 7,5. Vi ska dessutom försöka ha en koll på den här vallen 700 meter från mål som vanligt för att kunna följa striden om medaljerna ända in, att kunna ha ett litet riktmärke innan åkarna är nere på stadion. Svenskarnas startnummer kan ni få. Jan Ottosson har nummer 8, Lars Håland nummer 29, Torgny Mogren 54 och Gunde Svan har 77. Svan går ut minuten efter DDRs Holger Bauråt. Och första man till start är greken Grammatikopoulos. Vi har en del mindre meriterade åkare här i början. Och frågan är om inte Jan Ottosson med startnummer 8 kommer att vara den som kommer allra först i mål. Vi tror nästan det. Ja, konkurrenterna före honom håller inte någon hög klass. Så att det kan vi nog säga med stor säkerhet att Otto är först i mål idag. Go. Och så är då tävlingen igång. Ja, Sverige har på papperet ett mycket starkt lag. Frågan är bara, hur är det med Gunde Svan? Är han helt fräsch? Är han i bra form efter sin förkylning? Och samma fråga får vi ju ställa också när det gäller Torgny Mogren, som ju också varit förkyld, om än inte så tätt in på tävlingarna som Gunde. Nej, men Gunde har sett frisk och fräsch ut de sista dagarna och sa själv häromdagen att han hade kunnat åka 3 mil klassiskt, men han stod över för säkerhets skull och han är mycket åksugen och det spritter i benen hos honom idag, så han kommer åka mycket fort. Gabor Mayer från Ungern ger sig iväg och
Ebbe Hartz ifrån Danmark står på startlinjen. Jag undrar jag om vi inte ska ta och anropa Christer Ulfbåge nere i målfollan för att höra de senaste nyheterna från svensk läger. Jag har alldeles nyss pratat med Peter Hemmingsson, den svenska läkaren som för övrigt hjälper till med starten här inne på skidstadion. Och han säger att Gunde Svan nu är helt 100% frisk, men han lägger in en liten brasklapp. Han vet ju inte riktigt om han kan gå 100% direkt efter den här lilla förkylningen. Det kan vara så att Gunde behöver ett lopp på sig innan han är i toppform. Men det kan också gå bra direkt, säger Hemmingsson. Som också menar att Torgny Mogren verkar vara på alerten värre just nu efter sin svampförgiftning som han hade för några veckor sedan. Och vi har ju haft ytterligare sjuklingar i svenska laget. Janne Boklöv som snart ska träningshoppa i backen. För det tycks som så att det blir backtävlingar idag. Det blåser inte så mycket en lätt medvind bara i backen. Boklöv har lite problem med sitt öra men inte så mycket att det ska hindra honom nämnvärt, tror läkaren. Boklövs pressen som i morse sa att blir det ingen backtävling idag då kan vi vänta till vi blir gamla. Det var hans kommentar. Vad är mer att säga? Jo, ni kan få det svenska damlaget för 15 kilometer imorgon. Där kör Magdalena Wallin, Karin Landberg Skog, Liz Frost och Anna-Lena Fritsson. Billan Westin står alltså över, precis som hon sa efter loppet igår. Och det kanske är bra del, vad säger Eva-Lena? Ja, man åker som sagt inte åka alla sträckorna nu när det har tillkommit en plus stafetten. Och som vi har hört Billan säga tidigare i veckan så åker hon hellre fritt än klassiskt. Så att 15 klassiskt är väl den hon ska stå över. Kineten Yun Chao har givit sig iväg. Här står Nils Hoppmann ifrån Nederländerna. Och efter honom ska Jan Ottosson starta. Ottosson som var 12:e man på 3 milen. Och som ju åker stabilt, men frågan är om formen är så där riktigt, riktigt på topp. Nej, det verkar inte så. Och Otto har lite svårt att få till det just i de stora mästerskapen. Och det är bara att hoppas att han lyckas lite bättre idag än vad han gjorde på 3 milen. Då han gick ut väldigt hårt för att sen tröttna lite grann. Vi får hoppas att det håller ända hem idag. Han är som sagt väl värd en medalj. Hans bästa mästerskapsplacering är den sjätte plats han nådde vid OS förra året på 5 milen just i fristil. Ottosson hör till de som behärskar bägge teknikerna bra. Ja, han är en allround skidåkare kan man säga. Jeremias Wigger ifrån Schweiz, näste man. Men om vi så länge tittar lite på vad de utländska lagen, de andra lagen har, så kan vi konstatera att Sovjet har Prokhorov kvar sen 3 milen. Han har dessutom Sakhnov, Golubev och Kaslov. Och Sakhnov och Prokhorov kan bli två farliga herrar idag. Ja, det kan de verkligen bli. De har visat vad de går för både i den fria och i den klassiska stilen. Däremot de andra två, Kaslov och Golubev, har vi väldigt lite uppgifter på. Och det ska bli kul att se vad de kan göra. Att de överhuvudtaget finns med i det sovjetiska laget tyder på att de är duktiga. Det ska bli kul att se hur långt de räcker idag. Norge ställer upp med Öyvind Skåne som är Torgeir Björn, med Björn Dæhlie och med Terje Langli. Jag kör alltså varken Mikkelsplats eller Ulvang. Ulvang som enligt rapporter vi har fått tog ut sig så fullständigt i 3 milen så att han gärna står över det här loppet. Ja, och enligt uppgift så gick han i princip omkring och raglade hela eftermiddagen i lördags, och jag tror att det är bäst för honom att stå över för att komma fulladdad till 15 klassiskt i övermorgon. Ringhofer ifrån Österrike ska följas av första finländare Timo Kourelahti. Finland har alltså ett helt nytt lag med Kourelahti, med Johan Lind, med Kari Ristanen och Jari Räsenen. På pappret inte några riktiga toppnamn. Nej, bland annat den här killen som startar nu är ny i laget, har inte varit med någonting innan, och hans enda merit är en fjärdeplats på finska mästerskapen på 15 km fristil. Italienarna, helt nya lag, Saurer, Rungaldir, Vanzetta och Barco
är ganska intressant. Ja, Silvan Obaco, han gjorde en bra 5 mil i Holmenkollen i fjol och han var tvåa efter Pierre Harvey. Han har väl inte gått så där hemskt bra hittills i år på fristilstävlingarna, men han har kapacitet och kan lyckas idag mycket bra. Maxim Kozlov ger sig iväg, den första av sovjetåkarna. En debutant i sådana här sammanhang, en första års senior, tvåa på junior-VM förra året. Sovjet har ju haft enormt stora juniorframgångar de sista åren, men ingen av dem, de där junioråkarna, har ännu tagit livet upp i världseliten på seniornivå. Nej, det är lite märkligt att de inte lyckas när de kommer upp i senioråldern, för de har i stort sett en juniorvärldsmästare varje år, men det är få av dem som blir riktigt stora som seniorer. Wayne Dustin ifrån Kanada ger sig av, och sen har vi Radim Nič ifrån Tjeckoslovakien. Tjeckerna har åkt bra i världskuppen den här säsongen. Ja, det har de. Vi fick ju en föraning på OS-stafetten i fjol och de överraskande tog bronsmedaljen, och då bland annat Radim Nič var med i laget. Sen har han dessutom varit 8 i Bohinj och 9 i Ramsau på 2 fristilstävlingar i år, så det är en mycket stark kille som ger sig ut i spåret här. Och något bättre just i den fria stilen är åkarna ifrån Tjeckoslovakien. Det ska väl inte dröja så länge förrän vi ska ha Jan Ottosson uppe vid 1,6 kilometer och få en första indikation därifrån. Där nerifrån svackan där han är, så tar det 15-20 sekunder fram till märket. Men han ska givetvis gå in på bästa tid, har ju redan passerat Hoffman, holländaren. Ja, Otto åker lugnt och fint och rytmiskt och verkar ha hittat flytet redan från början. 4.17 noterar vi på Ottosson. Vi avrundar till jämna sekunder för enkelhetens skull. Han åker med rätt hög frekvens, Ottosson. Ja, han är ju lite kort i rocken, så att då måste man hålla hög frekvens för att det ska gå fort. Vi har inne på stadion kommit fram till första italienska åkare Christian Saurer, som hälsas hjärtligt välkommen till start av funktionären. Tycker jag var vänligt. Ja. Jag tror inte han var så mottaglig i och för sig, men funktionären ville nog bara väl. En ung lovande italienare som de italienska ledarna tog mycket på i framtiden. Och det här är också en ung kille, Skånes, norrmannen, har vi väl inte hört talas om förut i sådana här sammanhang. Nej, det är hans första år som senior. Har lyckats mycket bra som junior, men jag tror att det här motståndet idag på seniorsidan blir lite övermäktigt för honom. Men han har ju framtiden för sig och kommer säkert att utvecklas i rätt riktning. 9 man har passerat uppe vid 1,6 och Ottosson är överlägset bäst. Än så länge. Jeremias Wigger, schweizaren, hade 4.37, alltså 20 sekunder bakom. Men Kourelahti ifrån Finland, som nu är på väg, kommer gå in i trakten av Ottossons tid ungefär. Ja, precis. Vi kan skriva 4.17 också på Kourelahti. Och då ska Kozlov komma där nere. Kozlov ser lite bredbent ut, tycker jag. Han kommer få jobbigt om han inte för ihop benen när han skejtade. Kommer att straffa sig i det långa loppet, det där, tror jag. Han går in på bästa tid hittills i alla fall. 4.15. Han är 1,5 sekund snabbare än Ottosson, alltså. På 3 milen så sa ju den här mellantiden 1,6 inte särskilt mycket. Men idag så ger den väl ändå en fingervisning som är värd att ta på allvar.
Ja, på ett sånt här kort lopp så är det ju bara att ösa allt vad man har från start till mål, och man har inte råd att köra med så mycket taktik upp till 1,6 och gå ut lugnt, utan man måste vara med där uppe för att kunna nå en bra placering in i mål idag. Hassler från Liechtenstein ger sig iväg, och vi ska väl rätt snart ha Nitsch upp till 1,6. Samtidigt som Alexander Golubev kommer fram till start. Det här är ett namn som vi fick leta länge i listorna innan vi överhuvudtaget upptäckte någonstans. Ja, han har bara åkt ett världscuplopp i år, och det var i Kavgolova på 15 klassiskt där han var 22 och hade 8 landsmän före sig. Så att den här killen måste åka mycket bra på de sovjetiska mästerskapen för att överhuvudtaget kunna ta en plats i laget. Det är så att vi vet väldigt lite om vad de sovjetiska åkarna har för sig sista månaden. Och det är uppenbarligen så att man har gått väldigt hårt på vad som har noterats alldeles på slutet när man har plockat ut laget. Man har ju sån bredd som man kan kosta på sig det. Det verkar nästan som de har kört med amerikansk uttagning på sina mästerskap. Nitsch har gått in på 4,16 uppe vid 1,6. Väldigt jämnt där uppe alltså. Kozlov 4.15, Nitsch 4.16, Ottosson och Kourela i 4.17. Nästa namn upp dit ska vara av intresse, alltså ska vara Saurer. Saurer, italienaren, och därefter Skånes norman. Startnumren 18 och 19. Kineserna är väl representerade här. De har rätt många åkare med i alla lopp. Ja, det är kul att skidsporten breddas världen över, tycker jag. Det är kul att de ställer upp alla de här länderna som kanske inte når så stora framgångar, men så tycker det är kul att vara med i alla fall. Torgeir Bjørn från Norge. Ja, vi kan väl säga att han är halvsvensk. Han är tillsammans med Carina Jolin. Vi får väl räkna honom som lite svensk idag. Skånes kommer. Saurer hade 4.22 upp till 1,6 och Skånes 4.18. Väldigt tätt alltså upp till 1,6 så här långt. Ingen som har någon sån här riktig knockout-öppning ännu. Nej, och jag tror det kommer överlag att vara väldigt jämnt uppe vid 1,6 kilometer. Föret idag också är nog jämnt över hela banan. Även om glidet kommer att spela stor roll som det har gjort i alla övriga lopp. Lars Håland, det här är en mycket, mycket intressant start. Lars Håland som har varit handledsskadad, inte kunde köra 3 milen. Men som ju gjorde ett utmärkt SM där han var tvåa både på 5 milen fristil och i 15 kilometers loppet klassiskt. Där han ju slog Christer Majbäck som ju redan har en bronsmedalj från detta VM. Ja, Lasse har hög kapacitet och han har haft lite otur med lite konstiga skador i sin karriär. Och bland annat då den här handskadan som han har haft nu på slutet. Men nu, jag pratade med han igår och han är helt frisk och kände stor tillförsikt inför starten idag. Och han åker lugnt och fint och mjukt och det biter bra för han på varje tag. Åland är ju en sån här kille som brukar gå ut ganska hårt. Det ska bli spännande att se vad han har uppe vid 1,6. De som har sett honom träna här också har varit väldigt imponerande över hans framfart i backarna här. Ja, är Lasse i riktig kanonform då är det inte många som åker ifrån honom. Speciellt inte på 15 fritt, då blir han livsfarlig. Han är ju ganska gammal för att vara debutant. Han är 28 år, men kommer säkert att vara med i många år i framtiden ändå. Jakob? Ja, Christer. Hoppar bara in kort när ni snackar om Håland brukar gå ut hårt. Han har gått ut hårdast av alla inne på stadion här med 52,8 sekunder. Belobov från Sovjet hade 53,1, de två bästa här inne. Ja, det där är ju intressant att höra. Vi ska väl ha Golubov så småningom upp till 1,6. Det ska inte dröja särskilt länge. Han kommer där nere i backen nu. Och kommer väl att ligga ungefär i nivå med de här 4.15. Kanske har vi en ny bästa tid på gång på Golubov. Och Håland alltså med direkt. Ja, i ett sånt här kort lopp så måste man vara med på en gång. Man har inte råd att tappa någonting.
4.13 på Goloben. Ny bästa tid i 1.6. Han är alltså där fyra, knappt fyra före Ottosson. Alexander Goloben. Där nere i kurvan. Det ska väl dröja ännu en liten stund innan Torgeir Björn, norrmannen, ska komma där nere. Det är väl inte, det där är inte han. Väl. Nej. Som ni ser är det jämnt här bland de fem första, i varje fall bland de sex första kan vi säga. Vi kan ha med Skånes där också. De är inom 5,1 sekunder. Det där är väl Torgeir Björn som kommer nu. Där nere kommer han, ja. Tredje åkaren i bild. Då har han varit ute i alldeles strax 4 minuter. Och då kommer han knappast att gå in riktigt på topp. Producenten valde också att inte följa honom vidare. Det brukar vara ett tecken på att det inte går riktigt riktigt fort. Istället Johan Lind till start. Åa på de finska mästerskapen. Österbottning. Han har varit med ett tag, men inte i landslagssammanhang. Nej, man har stött på honom många gånger uppe i Kiruna-spelen där han har nått stora framgångar, speciellt på slutet på säsongen. Men det här är hans första år i landslaget. Det blir kul att se vad han kan göra. Torgeir Björn hade 4.19 där uppe, och då ska vi ganska snart ha Lars Håland. Trycker in 29 och konstaterar att han alldeles strax har varit ute i 4 minuter, och där har vi honom längst ner i backen. Och då kommer han att vara väl med, även om det inte kanske blir bästa tid, så är han fint med i loppet där. Han är med i den här klungan. Och Lasse åker lugnt och fint och rytmiskt. Han har hittat det rätta flytet på en gång han också. Likadant som Ottosson ser ut som. 4.13. Han ligger tvåa vid 1.6 Håland. Han är 4 sekunder ungefär före Ottosson. Och bara några tiondelar efter Goloben. Nu tror jag Lasse blir farlig idag. Det gäller bara att han åker ända hem. Han har ju haft en förmåga, speciellt på de långa loppen, att klappa igenom lite grann. Men jag tror att på 15 kilometer ska det inte vara några problem. Hjärtligt välkommen och god tur önskas alla åkare när de kommer fram till start. Hans Lutzi Kitschi från Schweiz är det här. Av schweizarna är det väl närmast Gidong och kanske framförallt Grünenfelder vi ska hålla ett öga på idag. Ja, det har ju varit schweizarnas stora hopp under många år nu. De har svårt att få fram någonting bakom de här två killarna, och speciellt i den fria stilen så är de här två pojkarna mycket bra. Grünenfelder är ju, känner vi ju som lång loppsåkare och femmilare framförallt, men han har gjort några väldigt fina stafettsträckor också. Mm. Så han kan åka fort också på korta sträckor. Ja, han vann ju bland annat startsträckan på OS i fjol. USA's Craig Stone följs av näste åkare från Tjeckoslovakien, Pavel Bent. Tjeckerna ställer upp med precis de fyra som kom på bronsplats i OS förra året i stafetten. Nitsch, Bent, Schwanda och Koronka. Östtyskarna har också lite svårt att få fram några nya efter Bellman och Bauroth. Ja, det har de. Det skiftar namn bakom de här två killarna ganska ofta, och det verkar som det är svårt för någon att nå upp till Bauroth och Bellmans klass.
Bellman som alltså står över det här loppet som Bauroth kör. Bauroth kommer istället att stå över 15 km klassiskt i övermorgon. Det är alltså så att knappast någon kommer att ställa upp i alla distanser här, i varje fall inte mot toppåkare. Nej, det blir alldeles för mycket med tävling varannan dag. På de här långa distanserna som 30 och 50 också, så det tär hårt på kroppen. Det såg vi bland annat på Vega då i lördag, som var som sagt totalt slut på eftermiddagen och hade tömt sig totalt. Gunde Svan hade ju funderingar på att åka alla de individuella loppen och stafetterna. Ja, men jag tror att hade han åkt i lördag så tror jag han hade fått ompröva sitt beslut lite längre framåt veckan här. Jag tror att det hade varit lite för mycket även för Gunde. Det är svårt att ladda om varannan dag på såna här stora tävlingar. Kuss ifrån Västtyskland. Jochen Behle, västtysken, gjorde ju ett väldigt fint lopp på 3 milen. Han kommer att starta lite längre fram. Men här kommer nu Johan Lind på bra tid upp vid 1,6. 4 och 15. Han går in också i det här mycket, mycket täta fältet som vi har från 4 och 13 till 4 och 18. Där vi har alltså 7 man. 8 man inom de 2 sekunderna. Vi får väl se om det bränner till längre fram när de riktiga favoriterna kommer framåt tredje, fjärde startgrupp. Ja, det ska bli kul att se om de kan köra lite, några sekunder fortare dit upp. Jag tror att det kommer gå ner på cirka 4:10 när de allra bästa kommer. Rongaldier ifrån Italien. Tvåa på de italienska mästerskapen på den här distansen. Efter Giorgio Vanzetta. Det är 92 startande på den här sträckan. Gunde Svan med sitt startnummer 47 hamnar alltså ganska långt fram i den sidade gruppen. Schweizaren Kinchi har öppnat, han har en bit kvar till märket, går väl inte under 4:20, nej. Men vi hade ju flera mellaneuropéer på 3 milen som öppnade mycket hårt hit upp till 1,6, och det var bara Behle som lyckades hålla ända fram då. De andra trillade ner ganska mycket. Jag har bänt upp dit om en liten stund, men just nu är det alltså Goloben 4:13, tvåa Håland 4:13, trea Kosloft 4:15, fyra Johan Lind 4:15, femma Radim Nitsch 4:16, sexa Ottosson 4:17 och sjua Korelahti 4:17, åtta Skånes 4:18 och nia Torgeir Björn 4:19. 9 man inom 6,5 sekund. Och Bent vill väl också vara med någonstans i det där gänget. Kommer lite, lite senare. 4:20. Då trörar vi på honom. Och Ottosson verkar redan vara först i spåret, om vi får tro. Det är i alla fall inte någon mellantid ännu från 7,5. Och här kommer Ottosson. Och vi har en som har passerat, dansken. Han åker fortfarande lugnt och rytmiskt och fint. Stressar inte, utan försöker få det att bita ordentligt på varje tag istället och glida ut på skidorna. Försöker att kliva så långt som möjligt framåt på varje tag han tar. Och 2:03.
får vi se så småningom vad det är värt. Men det tycker jag att det ser bra ut när han åker i alla fall. Ja, det tycker jag. Som sagt så stressar han ingenting utan han åkte lugnt och rytmiskt och fint. Björn Dehli tror norrmännen kanske blir bäst i norrman idag. Ja, det är en ung kille som är 22 år och han är på gång uppåt. Han var 4 på 15 fritt i Nove Mesto på den sista fria världscuptävlingen. Och han är bra byggd för att vara skidåkare. Han har, ser ut nästan som Gundi i sin kroppsbyggnad. Och här har vi nu Torgny Mogren. Vad ska Torgny kunna göra idag? En internationell medalj individuellt har han. Det är från 5 milen på VM i Oberstdorf för 2 år sedan. Men i världskuppen så har han ju titt som tätt varit segrare och tvåa och mycket högt placerad. Ja, han har ju varit däckad av sjukdom många gånger under de stora mästerskapen och jag tror att inne i Torgnys huvud just nu så är det bara ett läge som gäller och det är fullt ut från start till mål och kan sikta mycket högt idag, det tror jag kan säga ganska säkert. Och han följs ut av Andy Grünenfelder. De är ett gäng där som kommer i rad. Dehli, Mogren, Grünenfelder och Schwanda. Ska vi komma ihåg. Här är nu Korlahti på väg. Han låg lika med Ottosson vid 1,6. Han har tappat lite grann men inte mycket på Ottosson. Nej, men jag tycker rent tekniskt ser det inte lika bra ut som det gjorde när Otto kom. Det är kul att se om den här killen åker ända hem. 22.05, han är drygt 2 sekunder efter Otto nu. Då kommer en nytt. Och han är... Han låg sekunden före Ottosson vid 1,6 och att det kommer att vara mera nu. Jag tror han kommer att vara åtminstone 10 sekunder före Ottosson om jag sneglade rätt på klockan där. Här ser man att det biter bra när Radim åker. Det kommer att vara ett 15-tal sekunder. Han kommer att vara före Jan Ottosson vid 7,5 kilometer. Ja, han åker mycket bra här uppe den här backen. Kozlov har passerat på 22 och 22. Han har alltså tappat en hel del mot Ottosson. Och ännu mer då mot Nitsch som vi noterar 21.48 på. 15 sekunder före Ottosson är alltså Nitsch. Sasaki, japanen, var det som gav sig iväg. En av de stora överraskningarna på 3 milen där han var 13:e man. Här kommer kanadensaren Bilodeau som också gjorde en skaplig 3 mil. Han var 18:e där. Vid 1,6 är Haaland fortfarande 2 och Ottosson 6. Så ingen har slagit sig förbi de här 4:13 som Golubev har, utan det är fortfarande så där jämnt där. Och Dehli som kommer nu kommer att få något liknande också han. Och 30 sekunder bakom honom ligger Torgny Mogren. 4:17 på Dehli. 8:e just nu. Men allt så mycket Dehli med. Och här kommer Mogren. Och kommer att gå in på någonting i trakten av 4:15 också han. Han kommer att vara med i det här gänget. Där alla de övriga ligger. Och kan
en risk för att vara farlig, så tycker jag också att han har öppnat fint rent tekniskt. Han flyter på bra i sin skating och som vi vet så gillar han ju den här stilen lite bättre än den klassiska. Men 4:19 är trots allt 6 sekunder sämre än Golubev och Kola. Ja, det ska bli intressant att följa utvecklingen upp till 7,5 för Mogens del. Ett 7,5 är det oförändrat. Nitsch 21:48, Ottosson 22:03, Kourelahti 22:05 och Kozlov 22:22. Gånäs går in på 22:29. Då har han tappat lite upp på bland annat Ottosson. Han har tappat ganska mycket ja, på Ottosson och Nitsch och kommer inte att ha någon chans. Grünenfelder och Schwanda då vid 1,6. Grünenfelder 4:21. Två sämre än Mogren. Schwanda borde ha passerat där också. Har ännu sämre. Han har 4:25 Schwanda och då det låter som det är för dåligt. Ja, då har de tappat lite grann för mycket dit upp för att kunna vara med i den absoluta toppen här inne i målet sen. 5, 4, 3, 2, 1, go. Ottosson kvar på 6:e och Håland på andra vid 1,6. Ska väl ha Golubev, ja, just det. Han kommer här. Han passerar 7,2 skylten vid 21:28. Han har tappat på Ottosson. Han är nästan... Där kommer han. Han har tappat ännu mer. Han är nästan 20 sekunder efter Ottosson. Ja. Ottosson har trots allt gått ganska bra till 7,5. Det är bara det att Nitsch har gått ännu bättre. Sasaki 4:19. Sasaki ska vi inte glömma bort idag. Och strax är tiden ute för Golubev mot Ottosson. Och han kommer inte att klara Kourelahti. Han kommer möjligen att klara Kozlov. Ja, han gör väl det. Med någon sekund kanske. Och han tappat 19 sekunder på Otto dit upp. Och det ser ut att gå lite tungt för Golubev här. Ser lite seg ut i sina rörelser. Han går in till vidare som fjärde man där. Och här ser ni skidkungen själv. Gunde Svan. Mycket, mycket tänd på den här uppgiften kan vi utgå ifrån. Han gillade inte att sitta hemma i förläggningen och se premiesloppet på TV. Nej, det gjorde han inte. Och som sagt så hade han kanske kunnat åka 3 milen, men klokt nog så valde han att avstå för att komma ännu bättre laddad och förberedd till de övriga loppen. Och han är väldigt tänd idag och det spritter säkert ordentligt i benen på honom nu. Här kommer Håland som nästan har åkt i fatt tog er Björn som startade en hel minut före. Och här kommer vi att få en ny bästa tid. Ingen tvekan om den saken. Lasse har åkt otroligt starkt hit upp. Han var 3 sekunder före Nitsch vid 1,6. Och han kommer att ha dragit ifrån ytterligare lite grann. Ja, ytterligare ganska mycket kommer han att ha dragit ifrån upp till 7,5. Ja. Åland gör ett kanonlopp så här långt. Titta, det där är Tugger Björn som ligger före. Som startade alltså minuten före Åland. Här ser man skillnaden. Tugger är lite trött och Lasse är pigg. Och det tar betydligt bättre för Lasse. 21:28 på Åland. Han är 20 sekunder före Nitsch. Det var alltså 3 förut. Han har tagit ytterligare 17 sekunder ut i. Det ser mycket bra ut för Lasse. Han hade härligt go i åkningen.
Och på startlinjen en av dagens stora favoriter, Prokhororov, Alexej Prokhororov ifrån Sovjet. Han var sjätte man på tre milen. Och betraktas ju av ryssarna som bättre i den fria stilen. Ja, han har inte visat upp någonting i den fria stilen i år att tala om. Men han har bland annat en seger här i Lahti för två år sedan på 30 km fri stil. Bele är på hugget idag igen. 4 och 18, han finns med gänget där uppe. Ristanen hade 4 och 22 upp dit. Tappat lite grann alltså till 1,6. Här ser ni nu Holger Bauråt på startlinjen. Den här åkaren varnade den svenska förbundskaptenen här, tränaren Lars-Göran Pettersson, väldigt mycket för. Ja, det här är en ganska ny östtysk som har kommit mycket, mycket starkt. Han fyller 24 år och han var bland annat sexa på världskartävlingen i Nove Mesto över 15 km fri stil. Han var fotskadad i början på säsongen och har haft lite svårt att komma igång, men visade på 3 milen där han var 11, sen är bra slag. Gunde Svan kommer att gå ut bara minuten efter Bauråt. Snabbt bara Jakob från innerplan. Ja. Prokhororov gick ut här inne på stadion efter ungefär 55 sekunders åkning. 4 sekunder långsammare än Håland. Tack för det. Det var ju en intressant iakttagelse. Vi har Gandler, österrikaren, på väg upp mot 1,6. Också på en mycket bra tid. Han går in i det där gänget. 4 och 16 på Gandler. Och nu stiger jublet här i Lahti. Inte bara i den här svenska hejarklacken, utan tror jag runt om, därför att Gunde Svan är det största namnet i längdskidåkningen nu i världen och mycket beundrad och gillad runt om i världen. Ja, han möts med stor respekt var man än kommer. 3, 2, 1. Johan Lind kommer inte att kunna nå Håland på långa vägar. Iakttagelse från innerplan igen. Ja. Svan gick ut 1/10 snabbare än Håland. Tack. Snabbast hittills av alla. Johan Lind kommer heller inte att klara Nitsch, men han kommer väl att klara Ottossons 22.03. Ja, det kommer han att göra. Han kommer att peta ner Ottosson till fjärde. 21.55 noterar vi på Lind som gör ett bra lopp. Ja, Lasse åkte ifrån honom med 25 sekunder hit upp till 7,5 km och det är mycket det. Ska vi snart ha Barko och sedan Prokhororov vid 1,6. Ottosson nu alltså nere på fjärde med en Håland i ledning med drygt 20 sekunder. Här kommer Prokhororov. Och han kommer också att lägga sig i det där gänget. Han kommer inte att åka lika fort som Håland till 1,6. Han hade ju tappat lite redan inne på stadion. Och det håller sig väl till ungefär de där 4 sekunderna. 4.18 noterar vi på Prokhororov. Barko hade 4.21 och tid. Ingen riktig toppnotering alltså. Och Prokhororov är här 5 efter Håland. Oh, det gäller bara att Håland orkar. Ja, det gör det. Men som sagt, 15 km tror jag inte ska vara några problem.
Och får han positiva tider hela tiden ut efter banan också, så stärks han av det och kan säkert hålla ända hem, tror jag. Han åker oerhört imponerande just nu och som sagt så tar det otroligt bra för honom. Paolo. Klarar heller inte Håland vid 1,6, men är med väl. 4,18 också på honom. Och då kommer ganska snart Gunde Svan upp. Här nere har vi Gunde. Och nu tror jag att vi kommer att ha en ny bästa tid vid 1,6. Det kommer vi ha med all säkerhet. Det är ganska god marginal dessutom. Han har ett litet krön kvar. 4,04. Där har vi den där knockoutöppningen som vi har suttit och väntat på. Och vem ska stå för den om inte Gunde Svan? Jag kan nästan säga att han har kopplat greppet redan. Han vill ju gärna göra sina lopp på det här viset. Han vill ju gärna skaffa sig kontroll redan från början. Ja, han vill veta var han har sina konkurrenter och kunna köra ut efter det sen. Och jag tror han kör med den taktiken idag också. Och det här är ju en ren knockoutöppning. Men Gunde är ju inte den som brukar tappa på slutet. Utan han brukar hålla loppet igenom och det kommer han säkert att göra idag också. Terje Langli. Sitte Norman ut. Kommer att följas av Giorgio Vanzetta. Bent hade 22-28. Har alltså tappat avsevärt. Har tappat mycket på Ottosson. Som verkar göra ett ganska bra lopp. Ja, han gör ännu ett mycket stabilt lopp idag också. Undrar jag om vi inte kan få in fyra svenskar relativt högklubb i prislistan idag. Jo, det tror jag. Som öppningen ser ut så är det mycket som talar för det också. Sämst av svenskarna vid 1,6 i Mogren. Och det är den av dem vi närmast ska ha ute vid 7,5. Vi ska först ha var av de utländska åkarna där förstås. Och nu är Ottosson på väg upp för vallen. Och är snart vid mitt märke. Ottosson. Som alltså ligger först i spår alltså. Kommer att gå i mål om 2 minuter ungefär. Lite drygt. Koronka. På behörigt avstånd från Gunde Svan, men 4,18 är ju som många av dem strax bakom har haft. Det är fruktansvärt trångt där nu. Det är 19 åkare som har gått under 4,20 vid den där mellantiden, men det är bara en som har gått under 4,13, nämligen Gunde Svan, och han har 4,04. 9 sekunder leder han med vid 1,6 km sekunder. Ja, det är mycket det på 4 minuters åkning. Jag tror han blir svårstoppad idag. Det syntes när han kom upp för backen vid 1,6 att han i det närmaste sprang och hoppade upp för backen. Här är en som springer igång också, Jochen Guidon. Schweizaren som inte är ofarlig. Nej. Han är en sån där stabil kille som brukar ligga mellan 10 och 15 i de allra flesta lopp och är en klass bättre i skating än i klassiskt. Räsenen bör ha placerat ute vid 1,6. Det har vi inte fått. Istället Ottosson på väg in. Jan Ottosson som alltså har fått ligga först i spåret nästan halva det här loppet och som ser ut att göra ett riktigt bra lopp
av mellantiden vid 7,5 kilometer att döma. Inget medaljlopp, men en fin insats ändå. 42.20,1 noterar vi. Överraskande lång åktid, det var det. Ja, det måste man säga, men det beror nog på den här snön som har kommit i natt och plus att det är nollgradigt som gör att det blir kompakt snö att åka på och det blir stor friktion mot skidorna. Så strukturen i skidorna idag gör väldigt mycket. Det gäller att inte ha alldeles slätt under utan att man har gjort lite riller i dem så att man får in lite luft så det går lite lättare. Räsenen 4.18 vid 1.6. Korelahti på väg in mot mål. Han var bara 2 sekunder efter Ottosson vid 7,5. Och han är i kurvan nu på 41,15 och så står han på öronen där. Hålla ögonen på uppe vid vallen också är väl nytt. Som gör då före Ottosson. Hinner vi ta ton med Jan Ottosson? Ja, vi hörar lite vad Jan Ottosson har att säga medan vi tittar på Korolahti på väg mot mål. Ja, Janne, hur har det varit där ute i spåret? Ja, jag har varit kämpigt har det varit. Har du fått en nackdel att ligga först i spåret länge? Ja, det tror jag inte spelar så stor roll. Är man inte riktigt på 100% i slag så då blir det jobbigt. Vad är det som fattas i form hänseende? Ja, jag vet inte vad det är. Det bara är så. Men du gör ett som vanligt tycker jag, habilt lopp igen. Även om det inte riktigt går upp i topp. Ja, det är det lilla extra som fattas. Man kommer inte in i andra andningen riktigt. De andra svenskarna går väldigt bra, framförallt Gunde och Håland. Jaha, hur ligger de då? Ja, Gunde leder vid 1,6 med 8-9 sekunder och Håland leder vid 7,5. Perfekt, det är jämnt, ja. Ja, du ser på tavlan där uppe, ja. Ja, det ser bra ut. Vi får in en mycket intressant mellantid på Torgny Mogren, 21.30. Såg ni honom passera vid 7,5. Det är alltså bara 2 sekunder efter Håland och det är just nu dubbelt svenskt ute vid 7,5 kilometer. Och detta innan Gunde har passerat där ute. Men han ligger alltså 18 före Nitsch där. Ja, Mogren har gjort en mycket stark insats upp till 7,5 kilometer och ligger bra med nu. Han är som sagt bara 2 sekunder efter Lasse och kommer säkert att åka mycket bra in mot mål också. Nitsch på väg mot mål och han kommer att få bästa tiden. Men Korolahti har gjort en bra avslutning av loppet helt klart. Trots den där vurpan. 41.57,9 på Nitsch. Nitsch som alltså än så länge ligger trea ute vid 7,5 kilometer. Ottosson är där nere på femte. Grünenfelder 22.42 ute vid 7,5. Det är alltså långt efter. Schwanda har gått in på en bättre tid. 22.06. 3 sekunder efter Ottosson där alltså. Men långt efter både Håland och Mogren. Och det där är ju en resultattavla som är en fröjd för ögat när man vet att Gunde Svan dessutom leder med 9 sekunder redan vid 1,6. Ja, verkligen. Och jag har tryckt in Håland på min klocka nu. Han ska inte komma riktigt än, men inom några minuter så ska vi ha honom uppe på vallen.
Jag har inte fått se några bilder och heller inte några tider vid 1,6 för de sist startande, för till exempel Sachnov. Och vi har heller inte någonting på Guidon. Och heller ingenting på Vanzetta. Och då ska det betyda att ingen av dem har gått in på tider bättre än 4:19 vid 1,6 kilometer. Maurer klarar inte Ottosson. Ja 9,6 kilometrin kohdalla ei ole kärkitilanne muuttunut. Kommer Skåne. Och nu händer inte. På långa vägar klarar Ottossons tid. Ottosson som alltså just nu är trea i mål. Varit ute i 14 minuter, så ännu dröjer det innan vi har honom i 7,5. Vad tror du, Eva-Lena? Hur tror du att Gunde reagerar på de här flacka banorna, de här partierna som är rätt mycket transport? Jag tror faktiskt inte att det spelar någon roll hur banan ser ut för Gundes del idag. Han kommer säkert åka fortast även över de partierna. Han är så pass duktig så han behärskar det mesta. Ristanen kommer här vid 7,5, men han kommer inte att klara Håland och inte att klara Mogren. Nu är Lasse på väg upp i backen upp mot mitt märke och jag ser att de svenska ledarna springer för fullt och hejar på honom och det går mycket, mycket fort för honom. Ja, som det här loppet hittills har sett ut så kan det ju kanske vara frågan om en medalj för Lars Åland. 21.52 noterar vi på Ristanen. Då är han 22 efter Mogren, han är 24 efter Håland, men han är 11 före Ottosson vid 7,5. Nu har vi Håland uppe på vallen, uppe vid elden, och han jobbar på ordentligt där uppe. Och han är drygt en minut före Ottosson, tycker vi det märket. Golubev klarar heller inte Ottosson. Han var ju 15 sekunder efter Otto redan vid 7,5. Och Håland glider nu ner för den långa backen. Ni får nog strax se honom. Vi ska få Golubev i mål först. 42, 45 och 9. Och här har vi Lasse Håland. Från Österhaninge utanför Stockholm, en tävlande för Dala Järna. Och i sin VM-debut så gör han ett riktigt kanonlopp här, Håland. Ja, han sa själv igår på presskonferensen att han var nöjd med om han var bland de 10 bästa. Men det här kommer att bli mycket bättre än så idag. Han var 20 sekunder före Nytsch vid 7,5. Och han har ju ökat på det avståndet. Han har ökat ut det med nästan en minut. Oj, oj, oj. Håland har ju gått strålande också från 7,5 och in. Och hur långt ska det här räcka för Lars Håland? Ska det bli medalj? Kanske är det en VM-medaljör som nu stakar mot mål. 41.10,3 stannar klockan på. Och nu blir det en spännande väntan för Håland. Han har åkt ifrån Nytsch med 30 sekunder uppifrån 7,5 och in i mål, och det tyder på att också han har haft ett bra glid. Kan vi se här, Jakob, om vi kan få Lasse Håland? Ja, självklart. En liten pratstund. Självklart vill vi ha några ord med Lars Håland. Välkommen i mål, Lars Håland. Tack så mycket.
Det är ett fantastiskt fint lopp du har gjort. Ja, det här känns bra ända från början. Denna som har varit svår att välja spår. Det går mycket lättare i spåret än utanför spåret. Vet du situationen just nu? Nej, jag ledde ju här nu. Som heter Gunde, och Gunde låg före mig ganska mycket. Ja, vid 7,5 så leder du 2 sekunder före Mogen och då är Svan strax på väg dit. Jaha, det blir spännande. Och Gunde ledde med 8 sekunder redan efter 1,6. Ja, det lär han vinna. Men det kan bli en medalj för herr Åland. Ja, man ska inte säga för mycket. Nej, men kanske. Du lär ha sagt igår att du är nöjd om det är bland de 10 bästa och det måste du ju vara jättenöjd med. Ja, nu är jag mer än nöjd. Du har haft problem med handen. Ja, en vecka ungefär. Jag har fått åka med en stav. Men nu har jag inga bekymmer alls, men det känns bra nu. Har du någonsin gjort ett bättre lopp än det du har gjort idag? Jag vet inte. Det är svårt att säga. Vad ska du göra nu för någonting då? Nu ska jag ta på mig kläderna och bara vänta och se. Det blir spännande, vänta nu. Ja, det blir spännande. Du kan hälsa Lars Åland att Prokhorov på väg mot 7,5 inte på långa vägar kommer att nå Ålands tid. För att Prokhorov passerar skylten med 7,2 vid 21,08 någonting. Och han kommer att vara mer än 20 sekunder efter Håland. Jag kan säga det, Lasse, att Prokhorov just nu passerar vid 7,5 och är cirka 20 sekunder och kanske mer efter dig där. Mm. Det var inte dåligt. Det är inte så många kvar som kan slå dig. Nej, det är nog inte. Det är spännande, vänta. Du får gå ta på det nu så att du inte blir förkyld. Barco passerar på 21.58. Det är 5 bättre än Ottosson, men det är långt ifrån Åland och Mogrens passertider. Och Prokhorov då får lite bättre än så. Han får 21.51. Han är alltså 21 efter Mogren och 23 efter Åland. Det ser bättre och bättre ut där, Eva-Lena. Ja, det blir bättre och bättre för varje åkare som passerar där ute. Och då vet vi ju att vi fortfarande inte har fått Gunde hit upp. Vi ska ha Bauroth härnäst. Där kommer han. Men bakom honom kommer ju Gunde som startar minuten efter. Oj, man tror knappt sina ögon. Nej, det här är otroligt. Oj, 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 oj. Gunde Svan passerar 7,2 kilometers skylten. Ja, då är han ungefär, vad ska vi säga, 15 kanske före Håland ungefär. Mm. Och det betyder ju också att Bauroth knappast är något hot mot Håland och Mogren. För Bauroth var ju inte så förfärligt långt före Gunde i spåren. Nej. Om inte det här perspektivet gör. Men här kommer den som leder 15 kilometers loppet. Elva noterar vi på Gunde Svan. Ledning med 17 sekunder över Lars Håland och 19 över Torgny Mogren. Men Gunde har bara tagit 7 sekunder på Lasse från 1,6 upp till 7,5. Så Lasse har åkt mycket, mycket bra. Här kommer Johan Lind och han kommer att slå Jan Ottossons 42,20. Det kommer han att göra. 42,08,5 på Johan Lind. Ja, Bauroth 21,58 vid 7,5. Han är ju heller inte något hot. Oj, de finska damerna var alltså 1, 2, 3 den första VM-dagen. Ska Svan, Åland och Mogren kunna vara 1, 2, 3 idag? Ja, mycket talar för att det kommer att bli så. Det skulle ju vara rent fantastiskt. Man skulle kunna ta en trippel här. Det är inte så förfärligt många kvar som kan hota ute vid 7,5. Nej, av de som startade bakom Gunde så är det ju ingen av dem som har kommit upp i 1,6 bland de 20 bästa. Så att det verkar vara ganska lugnt bakåt. Om inte tidtagning och annat spårade ur alldeles så ska de här sist startande Sachnoff, Vanzetta och Langli
vid 1,6 har varit på ganska behörigt avstånd. Och jag har knappat in min klocka på Toyne nu. Han har varit ute i 34,5 minut. Och ska inom några minuter vara på gång. Det kan ju bli en intern strid här om silvermedaljen kanske mellan Mogren och Kåland. Ja. Här kommer Korunka. Klarar inte Svan, klarar inte Håland, klarar inte Mogren. Kommer att gå in någon sekund före Ottosson. Men medaljstriden, nej, icke idag för Korunka. Ottosson hade alltså här ute 22.03. Och Korunka kommer att få lite bättre än så, men inte mycket. På Korunka. Ställningen just nu är 15 kilometer. Svan 21.11. Håland 21.28. Mogren 21.30. Nytsch 21.48. Prokhororov 21.51. Ristanen 21.52. Bele 21.54. Och Sasaki 21.55. Sensationsmännen från 3 milen. Kör mycket bra idag igen med andra ord, Bele och Sasaki. Ja, det skiljer 3/10 på dem ute vid 7,5 km. Och det är tydligt att de är i mycket bra form båda två. Behärskar både klassiskt och skating på ett mycket bra sätt. Bens går in på 42 och 44. Klarar inte Ottosson som just nu ligger på femte plats i mål med sina 42,20,1. Men ute vid 7,5 km passeringen har han sjunkit till 14:e plats. Jag tror att Mogren är förvarnad. Mogren förvarnad. Då ska vi hålla ett öga där uppe. Eva-Lena, och se hur vi har det. Mogren orkar hålla stilen. Ska dröja på min klocka ett par minuter till innan han ska vara antågande. Van, Håland, Mogren. 18 sekunder bakom är alltså Nytsch där ute. Men han är ju rejält utklassad av Håland in till mål, den gode Nytsch. Men nu har Räsenen gått in på 21.46 där ute. Han är alltså 16 bakom Mogren, 18 bakom Håland där. Men han är 35 bakom Svan. Ja, men det är klart, kan Räsenen göra en riktig kanonavslutning så. Nu går klockan på Langli. Men Langli kommer inte i närheten heller av Ottossons tid ute vid 7,5. Halv minut bakom Langli ska Vanzetta komma. Langli 22-22, det är 19 efter Ottosson. Nu har Mogren en minut på sig till mitt märke gentemot Lasse Håland. Har du sett honom ännu? Nej, jag ser ingen röd mössa och vit och gul på dräkt. Där kommer han. Nu ser jag honom. Där kommer Mogren. Han är på väg upp för den sista tunga backen. Vi kan ännu inte se honom. Vi ska se om producenten fångar upp Mogren uppe på vallen. Det gör han. Väl, nej, det här är 7,5 km placeringen där vi ska få Sachnoff. Men Sachnoff är alldeles för sent ute. Sachnoff kommer att
komma någon sekund före Ottosson vid 7,5. Han kan inte hota någon av de andra tre svenskarna, och Mogren nu på väg fram mot Eva-Lenas märke. Och hur har vi det då med Mogren mot Han är Håland? 6 sekunder före Lasse. Han är 6 före Håland där. Har alltså passerat Håland, gått 8 sekunder snabbare än Håland från 7,5 och upp till 14,3 där vi har vårt märke. Och ni ser att det rullar undan för Sacknoff, den ena placeringen efter den andra. Han klarar Ottosson med några sekunder, 22.00 noterar vi på Sacknoff. Nu ser vi Toyny Mogren glida ner mot tornålskurvan. Den är otäckt den där kurvan, men Mogren klarar den bra. Han har fin teknik, Torgny. Och nu glider han in på stadion. Och nu jagar han Lasse Hålands 41.10,3. Och han jagar en VM-medalj. Det är ingen tvekan om den saken. Frågan är vilken valör det ska bli. Men med 6 sekunders marginal uppe vid elden så kommer han säkert att klara av Håland. Han kommer att nå sin största framgång hittills i ett individuellt mästerskapslopp. Allting tyder på det. Om nu inte resten än gör något alldeles förskräckligt på sista 7,5 kilometerna, så kommer Mogren här att gå in på bästa tid. Han gör det. 41.02,9 för Torgny Mogren. Och han klarar alltså Håland med 7,4 sekunder. Får jag hoppa in och säga grattis till en VM-medalj? Ja, tack. Du vet läget just nu, va? Ja. Vet du läget just nu? Ja, tvåa. Tvåa, trea läget efter grunden. Ja, du leder ju vid målet. Ja. Du har tagit Håland med 7-8 sekunder mellan 7,5 och mål. Ja, jag har gått hårt nu. Jag var sliten också, så att... Så jag kämpar upp det. Du har fått Hålands tid hela tiden att gå på. Ja. Har du hört någonting hur Gunde går nu? Ja, vi är 8 och 19 efter. Jaha, det verkar som Gunde går mot segern alltså. Ja, får inte tro att man var slut, men jag tror inte. Men det är inte dåligt med en silvermedalj. Nej, ja, det är bra. Och Håland verkar gå mot brons. Ja, det är ändå bättre. 1, 2, 3 kan det bli. Ja, det det var det strålande. Ja, och din bästa individuella VR-placering så här långt? Ja, det är bara skönt. Jag gick ut ganska lugnt idag för att känna mig för. Jag tyckte det var ganska hård öppning här. Nu har du en VM-brons som VM-silver. Nu väntar du guld också. Det kan komma på 5 miljoner kanske. Ja, det känns bra nu i alla fall. Så hon har fått några fler lopp i ven och det tror jag behöver. Så jag tror det blir bättre och bättre. Ät aldrig något mer svamp. Nej, jag åt igår. Ja, tack då. Jaha, nu ska vi se. Har vi nu några som kan hota den här svenska medaljskörden? Vi har fått in Gidong på 21,54, men det borde ju rimligtvis inte vara något hot. För han är då 26 efter Håland och 24 efter Mogren. Och ännu mycket mer efter Svan. Där ute. Vi har ju hört både Lasse och Torgny säga här att det har gått bra hela vägen hem. De har inte känt av någon schackning på slutet här på loppet, så att jag tror vi kan vara ganska lugna. Vi har Räsenen som gick in på 21.46. Det är han som faktiskt ligger närmast. Han är 16 efter Torgny och 18 efter Håland ute vid 7,5. Ja, men 16-18 sekunder, det är ganska mycket att ta in på 7,5 kilometers åkning. Och speciellt nu som sagt när de svenska killarna säger här att det har gått bra hela vägen. Här kommer en riktigt stor överraskning. En härlig, frisk fläkt i skidvärlden. Sasaki, som alltså var 13:e man på 3-milen och som nu har alla chanser att bli ännu bättre, kommer att gå in på en riktigt bra tid. Han är 10 ute vid 7,5. Och han lägger sig tills vidare som trea med 41.29,1. Sånt där är roligt. Ja, det är kul när det kommer lite udda nationer och sticker upp så här. Det behövs. Skidvärlden får inte vara för lite. Nej, den får inte krympa ihop till
Sovjet och Skandinavien, utan vi måste försöka vidga vyerna så att vi kommer ut i hela världen med vår sport. Sasaki, alltså 10 vid 7,5. Och där ute ligger västtysken Behle, 9. Det skiljer bara några tiondelar mellan dem. Har jag Ristanen på väg upp till mitt märke, som hade 21,52 ute vid 7,5. Då ska vi jämföra honom då med Åland och Mogren. Han är efter dem nu. Han har inte kommit fram än. Då är Ristanen inte något hot då. Nej, det är han inte. Ristanen som alltså låg 7 ute vid 7,5 med 21,52. Och efter honom, 30 sekunder efter honom, startade Behle som hade ett par sekunder sämre vara ute i 7,5. Håll gärna ett öga på honom också där uppe, Eva-Lena, så ska vi se. Behle är 23 sekunder efter Mogren uppe vid mitt märke. Och 17 efter Lasse. Och Ristanen var ännu mer efter då? Eller? Ja. Det betyder att Behle alltså avslutar bättre än Ristanen. Behle kommer att passera Ristanen. Och Ristanen då, som låg 7 ut vid 7,5, kanske faller tillbaka någon placering. Här kommer Behle. Har dominerat den västtyska längdskidåkningen i många, många år. Har högvis med västtyska mästerskap. Och har en sjunde plats från ett tidigare världsmästerskap, nämligen på 15 km i Oslo 1982. Han har gått bra förut. Det har ju också Ristanen gjort. Han har en femte plats i ett VM förut. På Ristanen. Han klarar inte japanen Sasaki till exempel. Får stryka på honom i 11 sekunder. Behle får och... Ja, Behle kanske klarar Sasaki förresten. Det är hårt. Ja, han gör det. 41.26,6 med 2,5 sekunder. Slår Behle Sasaki. Sasaki just nu 3, Ristanen just nu 4 i mål. Då är det Prokhorov kanske av de som ska kunna hota svenskarna. Men frågan är vem som kommer först, om det är Prokhorov eller Svan som kommer först upp till märket på vallen. Det borde nästan vara Prokhorov som han startade 2 minuter före Gunde. Men man ska inte säga inte. Det var 2 minuter, ja. Just. Det var Baurot som var minuten före Svan. Och Baurot kanske kommer att vara passerad av Svan. Det kommer han med all säkerhet att vara. För Gunde var ju inte långt efter Baurot i spåret ute vid 7,5. Sen är det frågan om Baurot kan hänga på Gunde in mot mål och dra fram till en bra placering. Vi får väl se om man mäktar med det. Vi har italienaren Barco också. Som hade 21,58 ute vid 7,5. Barco har varit ute i 39,5 minut. Vi väntar alltså på den blivande världsmästaren med största sannolikhet, Gunde Svan. Alla rapporter tyder alltså på att han har fortsatt att dra ifrån lite grann, men han har gjort ungefär som han brukar. Riktigt nog första kilometerna och sen går han ifrån med lite mindre och åker lite mer jämnt med de andra toppåkarna sen. Men det är just den där nocken i början som ingen kan stå emot. Nu kommer Barco och Prokhorov tillsammans här uppe.
har Prokhorov inte gjort någon vidare lopp idag då. Hur har vi det med Barco och svenskarna då? Barco är 40 sekunder efter Tony Mogan där uppe. Just det, Prokhorov. Ja, det är Prokhorov har det högre startnumret, ja. Prokhorov har åkt i fatt Barco. Prokhorov har gjort ett mycket starkt lopp på sista halvan. Jakob. Han är framme vid kurvan nu, Prokhorov. Kommer inte att vara mer än tiotalet sekunder efter. Nej, kommer inte att vara särskilt långt efter faktiskt. Ja, Christer. Nej, ja, ta Prokhorov i mål nu. Vi har alltså 41.02.9 på Ågren, men vi har 41.10.3 på Håland. Och nu kommer Gunde upp till mitt märke snart. Ser han om i backen. Vi frågar det om Prokhorov här ska kunna spräcka den svenska medaljtrio. Ja, jag klarar inte Mogren, men det kommer att bli på håret mot Håland där faktiskt. Prokhorov har avslutat mycket, mycket starkt. 41.10.3 klarar han inte, men det är inte långt ifrån. 41.12.9. Och Gunde är 28 sekunder före Lasse där uppe och 22 förlåt, före Mogren. Uppe vid mitt märke. Och strax kommer han då. Här kommer han. Och han har med Bauer. Kurvan. Bauer ligger före. Har nästan åkt i fatt Holger Bauer som startade minuten före. Och då är Bauer ett hot mot Lasse. Då har Bauer avslutat loppet i så fall väldigt bra. För han var en halv minut efter Åland ute vid 7,5. Det är lite förvånande att inte Gunde har åkt i kapp och förbi Bauer, men tydligt är att han har pignat till på slutet av loppet och fått upp farten ett snäpp ytterligare. Men Bauer kommer väl ändå inte att kunna klara, nej han kommer, han startade ju minuten för, han kommer inte att kunna hota någon av svenskarna. Men här kommer nu Gunde Svan in i sista kurvan. Och då är det världsmästaren som kommer. På väg mot sin femte individuella guldmedalj i ett världsmästerskap eller ett olympiskt spel. Gunde Svan blir den första att vinna ett världsmästerskap på 15 kilometer PC. 40.39.6 noterar tiden till. Ska vi ta Gunde på en gång här? Och vi tar Gunde på en gång. Gratulerar Gunde Svan till VM-titeln. Du ser inte speciellt lite nu tycker jag. Ja, jag har åkt ganska bra men inte bäst. Inte bäst när man är världsmästare? Ja, men jag tror vi har åkt fortare på SM än vi har gjort idag. Det var ett väldigt bra du hade mot tavlan i målen. Ja. Du öppnade otroligt starkt. Ja, jag har sagt det förut att jag måste vara med från början om jag ska ha något mer att göra. Men så starkt, det var 8-9 sekunder före konkurrensen av 1,6. Ja, jag var lite för laddad idag. Jag har gått och stampat i 2 dagar nu, så det var lite väl hård öppning. Du såg ut som en rashäst här strax före start. Ja, jag kändes lite för bra. Jag var överladdad lite idag. Sen mellan 1,6 och 7,5 så har du inte åkt ifrån de andra med så mycket, men du har ju fått baktider, förstår jag. Ja, det har jag fått och det har funkat bra med tidgivningen idag. Har du hela tiden vetat precis hur du har legat till? Ja, det har jag vetat, men vi har ju inte så mycket folk med oss, så det har varit lite långt emellan ibland. Vad säger du om att Mogren är tvåa och Håland är trea? Ja, jag skämtade och sa det innan också att det skulle bli ganska mycket svenskt. Ja, så minst han. Jag har sett det speciellt på Håland att han har varit verkligen laddad och han har fått bra självförtroende efter SM och det har piffat upp han. Torgny har varit på gång ett tag och det är väl väntat att han skulle åka bättre nu än på klassiskt. Du, vilken svensk skiddag. Det är den största sedan 1936 eller sånt där. Du var fyrdubbelt på 5 milen. Ja, det kan behövas någon gång så här ibland. Så.
Jag kan inte tro att det blir så här hela resten av tiden heller, men... Nu kör du resten av loppen, va? Ja, som det känns nu i alla fall. Ja, du känner inte avförsynningen någonting? Nej, det är bara det snor i, men det spelar ingen roll. Bara man inte hostar. Stafetten, har du snackat om det laget någonting? Vad sa du? Har du snackat om stafettlaget någonting? Nej, det har vi inte gjort än, men får se. Det är ett tag dit. Grattis, Gunde. Svan, världsmästare igen. Varsågod, Jakob. Ett av de sista hoten mot den svenska trippen, Jari Räsänen, har passerat uppe på vallen. Han är då, Eva-Lena, 20-talet sekunder efter, va? Ja, det är 15 efter Åland i varje fall. Ja, så han ska inte kunna hota någon av medaljörerna idag. Där kommer Räsänen. Men han hotar ju, ja, tiden mot Svan är ute redan när han är i kurvan. Men han ska heller inte kunna nå någon av de andra. Han tar sig inte på 30 sekunder därifrån och in i mål. Nej, det tar lite längre tid än så. Det tar cirka 40-45. Och vad har vi då kvar att vara rädda för? Gidon möjligen. Sanknopp möjligen. Prokhororov har åkt upp 20 sekunder fortare än Håland från 7,5 och in i mål. Om Sanknopp gör något liknande eller ännu lite bättre så kan han ställa till det för Håland. Räsänen går under alla förhållanden in på en bra tid och får en bra placering. 41-22,1. På en femte plats. Han petar ner Belet till sjätte och Sasaki till sjunde. Bauroth till åttonde. Och Ottosson då till sextonde. Vi har Langli kvar ute, men han var långt efter. Vansetta var också långt efter. De ska inte ha några som helst möjligheter. Det är nummer 90 Sachnoff och nummer 91 Gidon som har små men dock möjligheter att spräcka en svenska trippel. Men Sachnoff har ännu inte varit ute i 39 minuter, så ska dröja lite grann innan vi har honom i svackan och uppe i sista backen och bort mot elden. Och det här är ju en fantastisk resultatlista att skåda. Ja, det är fantastiskt kul att se tre svenska på toppen, det måste man säga. Det är förkrossande överlägsenhet idag. Här ser vi dem alla tre. En underbar debut för Lasse Håland. Ja, det måste kännas jätteskönt för Lasse att få göra en sån här debut i ett stort mästerskap. Med all otur han har haft genom tiderna så är han väl värd den här framgången. Och vad härligt för Torgny Mogren som ju har haft det motigt i de stora mästerskapen trots den där bronsmedaljen på femmilen i Åberstorp. Ja, han har ju alltid haft oturen att vara lite småklassig med de här stora tävlingarna. Och att äntligen få lyckas då, efter så många försök som han har gjort, det känns säkert jätteskönt för honom. Och vilken comeback då av Gunde Svan efter den där förkylningen som gav oss skrämselhicka här de första dagarna i Lahtis. Ja, han är otrolig, Gunde Svan. Han är en skidåkare som jag tror inte det finns någon före och knappast någon efter som kommer att nå hans klass. Han har nu 5 individuella guldmedaljer i VM och OS och det är bara en i skidhistorien som har lika många, och det är Sixten Jernberg. Då ska man också komma ihåg att Sixten hade inte hade lika många tillfällen, inte lika många distanser och inte lika tätt mellan mästerskapen som Svan har, så att det bjuds fler chanser nu mer. Jakob? Men ändå, ja, Christer. Jo, nu när det verkar klart, Lasse Håland med en medalj. Det var inte riktigt klart när vi snackade vid förra gången. Hur känns det nu då? Ja, nu känns det underbart. Känns nästan lite overkligt, tycker jag. Men sitter uppe i hytten och säger att Gunde Svan är en fantastisk skidåkare. Vad säger du om Gunde? Ja, han är helt otrolig. Och Torg, nu slår lite grann på slutet, men det kanske inte gör någonting en sån här dag. Nej, jag är nöjd med min bronsmedalj. Det är jag mer nöjd då. Jag hörde att av Gunde att ni hade spekulerat lite grann i att det här skulle bli ett väldigt bra svenskt lopp. Ja, jag var nog inte med ändå. Var det han och Torg nu det? Antagligen var det dem då. Men han sa ju att loppet på SM när jag var på 15 kunde ha räckt en medalj. Det visar jag ju.
Ja. Stafett, vill du förstås köra nu? Ja, det vill jag hemskt gärna köra. Och fem mil kanske? Ja, det också. Ja, du suger på lite av varje. Ja, det är verkligen. Jag vill ha mer och mer och mer, vet du. Ja, visst. Men ja, det är många platserna. Grattis Lasse än en gång till ett jättefint år. Tack för dem. Tack för dem. Och Gidong var de som de allra sista hoten, och nu kommer de snart mot mål här. Här kommer först Sachnoff och kommer in. Han kommer inte att räcka till, han kommer att slå Ottosson, men han kommer inte att slå någon av de andra svenskarna med sina 41.49,9. Och strax bakom kommer Gidong som har åkt, gjort ett väldigt bra lopp, som har åkt bättre än Sachnoff och som går in på en skaplig placering, men inte heller han kan hota den svenska trippelsegen, och nu är saken klar. Ja, det här satt väldigt skönt, det måste jag säga. Det är en fantastisk känsla för pojkarna där nere nu att ta en trippel i VM. Det är få förunnat att få vara med om det. Gunde sa att han hade skojat lite om svensk trippel, och det gjorde ju vi med när vi fick se den här startlistan, där vi tyckte att många lag hade bytt ut bra åkare mot sämre. Ja, vi spekulerade ju lite grann vi också, även fast vi inte kanske hade så mycket allvar i det resonemanget, så pratade vi om en svensk trippel, och det visade sig att vi hade rätt, som tur var, och det finns knappast inte ord för en sån här sak som har hänt idag. Det är fantastiskt bra. Bakom de tre svenskarna kommer nu Prokhorov som fjärde man, och det var ju väntat. Resten som femma var en överraskning. Det är en liten överraskning. Likaså Bele på sjätte och Sasaki på sjunde plats. Men ja, som vi pratade om innan, det är kul när vi sprider ut de bra placeringarna på lite fler länder. Ja, när Bele och Sasaki slog till på tremilen så misstänkte man ju att det kanske var lite engångsföreteelse, och vi undrade om de kanske var bättre i klassisk stil än fristil. Men idag åkte de ännu bättre, men inte så bra som den här mannen. Vad är det som gör Gunde Svan så bra? Allt skulle jag vilja säga. Han är oerhört, oerhört målmedveten. Han lämnar absolut ingenting åt slumpen, varken när det gäller träning, material, kost, ja, någonting. Och, ja, han är bäst i allt. Det spelar ingen roll hur banan ser ut, vad det är för före, vad det är för stil, vad det är för distans. Är han frisk och pigg, så är han bäst i allt. 40.39,6 är alltså segertiden. Mogren 23 sekunder efter och Håland 31 sekunder efter. Och så höll då Prokhorov starka avslutning på att Håland ett, men han klarade sig med. Som sagt, Eva-Lena, igår så åkte de som tävlade i kombinerat. De åkte runt på 36 minuter på 15 kilometer, och här tar specialisterna 40 minuter på sig. Ja, det var inte riktigt samma bana. De åkte 3x5 kilometer i ett annat terrängavsnitt än vad de här pojkarna har åkt idag. Och som sagt har det snöat lite grann här i Lahti i natt, och det är inte minusgrader idag utan det är plusgrader. Vilket gör att det blir stor friktion mot snön och det går lite grann tyngre. Det märkte jag redan igår eftermiddag när jag var ute och åkte banan tills idag, att det gick tyngre och tyngre ju mer snö som föll ner. Du pratade om någonting förut här, Eva-Lena, som heter riller. Vad är det? Ja, om man lättast att förklara det är om man tänker att man tar en bågfil och drar på undersidan av skidorna så det blir ränder i skidan. Det är riller. Nu använder man inte bågfil idag, utan man har speciella verktyg till att göra de här rillerna, och man kan göra dem grova och man kan göra dem grunda allt efter hur det ser ut ute i snön. Och idag så tror jag att de har haft riller, för att köra med släta skidor idag, det ger för stor friktion mot snö. Sen hur djupa och så vidare de har varit, det vågar jag inte uttala mig om, men då får vi väl lyssna med de svenska pojkarna nu efteråt. Jan Ottosson in på 19:e plats, det såg ni. Sachnoff, om vi tittar nu lite på hur det går, har gått för de olika länderna här då. Så Sovjet har Prokhorov som fyra, Sachnoff som 12, men ingen mer bland de 20 bästa. Finländarna har då lyckats betydligt bättre med Räsenen som femma, med Ristanen som 11, Kourulahti som 15 och Lind som 16.
Ja, det måste man säga är lite överraskande av det finländska laget att få in alla fyra bland de 16 bästa. Det hade vi nog inte trott innan att de skulle klara av. Jakob? Ja, Christer? Kort innan vi slutar bara att det nu verkar helt klart att det blir backtävling. Förhoppningen är avslutad och där var finländarna Nikola och Nyckelen längst. Janne Boklöv hade 104 meter i försöken och Nikola var längst med 114,5. Men att de tar väl kanske inte så allvarligt på själva inhoppningen idag. Men det blir backhoppning, vill jag bara säga det. Det blir backhoppning, den börjar om 28 minuter ungefär. Här ska man koppla om ledningar och byta kommentatorspositioner och sånt där. Så det kommer att bli ett litet glapp här. Men klockan 14.55 är vi tillbaka i TV2 med 90 meters backen. Och vi får väl hoppas då att den här fantastiska trippen Svan 1, Mogren 2 och Håland 3 kan inspirera Boklöv och de andra backhopparna. Det ska bli spännande att se vilken svensk dag det kan bli det här. Vi säger tack och adjö för en liten stund då från längdavdelningen och kommer igen då med backhoppningen om drygt 20 minuter. Det här är den tyska matros. Klöv står på tur. Vad ska vi kunna hoppas av världskapet?